Vänta, jag tror vi har kommit ut i sidrummet. Jag har hört talas om det här rummet. De här porträtten är genvägen till alla våningar på slottet. Jag undrar hur vi ska få tag på lösenorden. Harry Potter, just den person jag letar efter. Hej Fred, var är George? Upp och sköter butiken. Tidig julklapp till dig Harry. Det är marodörkartan. Den hjälper dig att hitta på Hogwarts. Oj, tack Fred. Du kan när som helst trycka på tab-tangenten på ditt tangentbord för att få upp kartan. Kom igen, följ med mig upp. Jag visar vägen till butiken. Med tanke på att det här är typ den 2 september så var det en väldigt tidig julklapp. Nu kommer Fred stå där bort och störa oss ända tills vi följer efter honom. Så lika bra gör det. Vi kan spara. För det kändes som en bra idé. Jag har faktiskt mycket att göra. Bäst att vi skyndar oss till Fred och George butik. Äggnell inte runt tidvändare. Fred och George säljer helt fantastiska chokladgrodor. Jag är på väg upp dit nu. Måste skaffa ny energi till Quidditch-matchen. Den där tjejen är en prefekt, vilket man ser på hennes jättekonstiga klädnad. Prefekter är ju de som är antingen 50-klassare, ja, de går år 5 eller år 6 eller år 7. Jag vet inte ifall år 7 får vara prefekter, för då kanske de byter ut till headboy, headgirl, så att man resten får chilla. Det är en Hufflepuff, en Gryffindor, vi springer runt om. Hej Fred. Jo, kartan. Jag trycker på tab. Och då kan jag se här hur det ser ut. Den här kartan säger mig ärligt talat ingenting. För att jag hittar bättre utan den. Slottsparken och 17 slott. Vad är det här för någonting? Aha! Den här säger verkligen ingenting. Så nej, den följer mig inte. Här är entréhallen. Vi kan inte gå ut just nu. Titta, alltså där uppe är så fint. Finns det hemliga grejer här i slottet som vi inte ska leta upp nu. Här omkring finns det lite folk som jag kan prata med. Hör du, Harry, här borta! Jag har några samlarkort att sälja. Om du är intresserad. Så till och från så kommer folk vilja sälja chokladgrodekort till en. Och man kan gå runt till olika människor. De kommer vilja sälja samma i princip. Vi kan köpa det här bara för att visa hur det liksom går till. Jag köper det. Tack för besöket, Harry. Tack för att du är en trevlig slidvinnare. Och inte följer normen för bara vara dryg. Det är så spännande. Jag har just börjat med min kortsamling. Jag köpte 3 kort med berömda häxor i Fred och Georges butik. Lögnare, du är en Hufflepuff. Du kommer inte in där. Harry, har du hört? De har kallat in en hel armé av de där dementorvarelserna för att vakta skolans område. Ja, då är det utrymme. Kul för dig. Här är entréhallen. Visst är det toppen att vara tillbaka på Hogwarts? Jag tror att jag ska utforska lite mer och se vilka hemligheter jag kan hitta. Jag vill inte prata med dig. Så. Den kommer se lite roligare ut i framtida spel. Men så här ser den ut just nu. År 3. Samma porträtt hänger typ överallt. Jag kan räkna till... ganska många människor av samma kaliber. Som den där typ narren eller vad det är för någonting. Jag ser honom 1, 2, 3 gånger just nu. Han är inte där också va? Nej. Men det är lite människor som vi kommer... Några porträtter kommer faktiskt prata med senare. Inte i det här spelet, men i framtida spel. Där borta är Fred. Jag har mycket att göra. Bäst att vi skyndar oss till Fred och George butik. Sluta vara så dryg. Älskar inte du också samla kort? De finns gömda överallt. Nej. Ah, ja, vi bara kutar upp här. Kommer bli stoppade någon gång snart, tror jag. Tankeläsare. Professor McGonagall! Professor Dumbledore! Det är skönt att du mår bättre, Harry. Tack, professor. Du vet antagligen redan. Dementorerna från Azkaban är här på Hogwarts i ärenden som rör trolldomsministeriet. Jag slår vad om att Sirius Black håller sig borta från Hogwarts med alla dementorer som smyger omkring. Kom igen, grabbar. George väntar i butiken. Följ mig! Jag älskar han liksom stå framför Dumbledore och bara jag har en butik inne på flicktoaletten. Det kanske inte säger flicktoaletten. Inne på toaletten och Gryffindor-tornet. Bara kom dit. Lovar att Dumbledore är deras största besökare. Han är där hela tiden och köper upp det här förrådet av bönor som de får. Hörru, Harry, nej, han käkar inte bönor. Han käkar Fortuna, nu ni. Inte alls. Här
i en butik. Vi ses sen. Jag kom på att jag måste prata med professor McGonagall om någonting. Kul för dig, hej då. Undrar vad det där handlade om. Hej Harry, välkommen till vår butik. Oj, titta på de här prylarna. Gå fram till de föremål som intresserar dig. Vi talar om vad som är vad och hur mycket det kostar. Ja, här kan man så köpa en massa spännande grejer. Här borta är porträttlösenord. Genom att köpa dem kan man få tillgång till olika porträtt som finns runt om i slottet. Så man går alltså fram till ett sånt porträtt sen, det är väl formulär. Det är runda porträtt som hänger på lite undan gömt egentligen. Och så går man in där och så gör man det som finns där inne. Och jag tycker inte Peeves, Harry. Han håller på med sina vanliga knep igen. Jag skojar inte, Peeves alltså. Nej. Och så kan man göra massa grejer där. Det kommer vi göra postgame. Här har man så förlagrade kort. Den här snubben är bland kända trollkarlar. Du har tyvärr inte tillräckligt många pumpapastejer för att köpa den. Grogan Stump. Ungefär var släkt med Google Stump. Här har vi från Fantastiska Varelser. Visste inte ens att vi hade en. Väldigt sällsynta, Harry. Väldigt sällsynta. Jaja. Jag har dock råd att köpa den. Bergatroll. Nej tack. Kanske senare. Av någon anledning kan jag köpa chokladgrodor. Inte för att jag någonsin kommer behöva det, men det går. Kända häxor. Fick just in den här. Fin va? Och det är Gunhilda av Goosemore. Hon hittat botemedel mot drakkoppor. Inte just nu, tack. Det är lite annat som den här dagen... Harry. Efter det här ska vi träffa Hermione och gå till lektioner i skötsel av magiska djur. Jag påminner mig inte. Du har tyvärr inte tillräckligt många pumpapastejer för att köpa det. Mirabella Planket, hon blev kär en snubbe i Lars Lomond och förfallit sig till Kolja och stack iväg med honom. Vi har... Vad heter du? Ska jag veta? Bäst att du passar på, Harry. Alla tredjeårselever är ute efter den. Inte fjärdeårseleverna. Hesper Starkey heter hon. Jag tror det finns ett porträtt av henne. Månens vas för tillverkning. Kanske inte. Tack ändå. Och det är väl typ inte eldsnigel. Vad är det för någonting? Vi borde verkligen inte sälja det så billigt. Det är ett fint kort. Eldsnigel. Kanske inte. Tack ändå. Senare kommer man kunna köpa pumpapastejer och kittelkakor här. Inte just nu dock. Här då. Oj, oj. Det där är ett väldigt speciellt samlarkort, Harry. Vi ger dig det gratis om du får tag i alla andra kort i sättet. Kan du gissa vilket det är? Det är faktiskt en ledtråd med tanke på den som ligger där bakom. Där huvudet, skallen. Ja, det är det. Jag har inte mycket mer att visa just här. Glöm inte, Harry. Vi har lektion i skötsel av magiska djur när du har handlat klart. Jag pratar, hon stör inte mig. Ja, då går vi härifrån. Så färdigstörd var jag. Kommer kom tillbaka när du vill, Harry. Ja, ja, hej då, tvillingar. Åh, nej. Peeves! Stackars pottan och väslan. De har inga lösenord, så de kan inte använda porträtt i en väg. Åh, titta här! Jag har lösenorden här! Kom igen, Ron. Vi måste ta pappret. Okej, vi kastar tillsammans och lär den där poltergeistplågan en läxa. Ja. Riktigt chansa. Dialogerna är lite buggiga i spelet, det får man inte väl leva med. Peeves är en asgrym karaktär från böckerna, han är en poltergeist som... Ni har inte sett mig för sista gången. Hej då, Peeves. Vi har lösenorden! Yay! Gör ett försök. Fungerar bara på porträtten med våningsnummer på, eller hur? Jag tror det. Det här bör ta oss tillbaka till sidorummet. Stjärnljus! Det är nästan dags för lektionen i skötsel av magiska djur. Och här blir det lärare i år. Vet någon av er vad vi ska ta vägen? Neville! Jag tror att klassen är där nere vid inhägnaden. På väg till skötsel av magiska djur. Det är jag med. Det är toppen, Neville. Vi går in tillsammans. Kom igen! Följ mig! Ja, Peeves
är ju alltså en poltergeist. Han dyker upp ganska ofta i böckerna, särskilt då han bråkar med folk som typ Umbridge och tvillingarna. Men han finns inte med i filmerna, vilket är min stora sorg här i livet. Precis finns dock med detta spel. Jag tror han finns med i första spelet också, men jag har inte spelat det på några år, så det minns jag ingenting om. Sen försvinner han inte med något annat spel. Jättetråkigt, för att jag älskar Peeves. Han dyker upp några gånger till under spelets gång. Tyvärr inte för att vara allmänt grym, utan mest bara för att vara allmänt vedervärdig. Nu ska vi alltså ut på skolområdet. Med Neville. Kassan är nere vid inhägnaden. Den här vägen. Här ute finns massor att utforska. Inte nu dock. Inte nu. Senare. Bönor. Bönor. Här sabbar vi inredningen. Så här ute har vi lite spännande saker. Vi har till exempel Hagrids stuga. Vi ska leta runt med grejer på sen. Lektionen sköts av magiska djur på andra sidan porten. Ah! Oj! Och det där måste vara ett angrepp av pixigromer. När ni tre är klara med pixigromerna så ligger lektionen i skötsel av magiska djur åt det här hållet. Hej Harry, vi kan utforska lite. Eller följa med Neville till lektionen. Det här gillar jag massor, för man får välja då om man vill göra det här lite sidospåret eller om man ska fortsätta. Sidospåret behöver vi göra sen ändå, så jag tänker att det gör vi senare i postgame och stöver allting på en gång. Så för den här gången så gör vi ett litet avbrott och i snabbt nästa avsnitt... Snabbt om Neville och vänta på oss. Jag antar att vi borde gå till lektionen snart. Tyst. I nästa avsnitt så ska vi till skötsel av våra magiska djur och ha en lektion med Hagrid.